den Ring, ne? Ich habe ja einen ganz anderen. Aber da haben sie mir gesagt, dass die Besucher nicht zufrieden sind, wenn sie den sehen. Woran mag das liegen? Ja, das Herzstück der Ausstellung ist natürlich der eine Ring. Und es ist so, dass der Ring, den wir hier vor Ort haben, der hier auch zu besichtigen ist, der hier eingebettet ist in ein durchsichtiges Rohr mit einer entsprechenden durchsichtigen Masse, dass dieser Ring natürlich sozusagen nicht die Schriftzüge trägt, die man aus dem Film kennt. Das hat einfach damit zu tun, dass entsprechend der szenischen Aufbereitung, diese Gravur, die einem so eingängig ist und die man eigentlich erwartet, teilweise computertechnisch in die Szene eingebettet wurde. Heißt, der Ring, der in den einzelnen Drehs eine Rolle gespielt hat, ist hier zwar im Original, sieht aber anders aus, als man das vom Filmbild her kennt. This is RTN and we are broadcasting live from the 57th International Film Festival in Berlin. Watch Jennifer Lopez, Mark Anthony, Cate Blanchett and Dame Judi Dench walking down the red carpet. We are standing here at the International Film Festival in Berlin, and right behind me you can see the main theater, where a lot of famous stars are going to walk down the red carpet. Världens största filmpris delas årligen ut av amerikanska Academy of Motion Pictures Arts and Science i Los Angeles. Årets favorit var Brokeback Mountain med Heath Ledger i huvudrollen. Oscargalan ägde rum för ett par veckor sedan och vi har tittat lite närmare på vinnarna. Vare sig kändisarna gör någonting dåligt eller bra, vi har alltid med dem i vårt magasin. Här är Adelina Ukahadjai med veckans topp och flopp. Eller Emin är dålig, jag tycker hon är helt fantastisk. Jag såg Kristina från Duvemåla massor med gånger. Jag tycker verkligen om bra musikaler och jag tyckte det var en väldigt bra musikal. Jag tyckte att Helene var helt fantastisk. Så att jag blev så otroligt glad när jag hörde att hon skulle vara med i filmen och att jag skulle få träffa henne och att jag skulle få jobba med henne. Jag tycker hon är jätteduktig i filmen också. Det är din sång, Gabriella. Och jag tänkte att du ska sjunga den på hembygdsgården. På konserten där, solostämman är din. Men det kan jag inte. Aldrig. Du aldrig. Alla här är ju kära i dig. Hur tycker du att du har blivit bemött med din film här i festivalen? Ja, det kan man säga att jag har blivit så oerhört. Jag blir bara rörd, jag tänker på det. Så har jag aldrig blivit mottagen som här. Folk stod upp och applåderade i, ja, var det 2 minuter? Det var minst 2 minuter. Det var helt otroligt. Så jag känner mig så himla glad nu. Det var kul. Det här med Oscar-nomineringen, hur stor chans tror du att du har? Man har 1/5 chans. Ja, så enkelt är det. Alltså där måste man nog lära sig mycket. Om du tänker så här att 1000 personer, det är 5 filmer va? Tänk om du visar de 5 filmerna för 1000 personer. Då kommer 20% säga den är bäst, 20% kommer säga den andra är bäst och så vidare. Men det, vilken är bäst? Kan du säga vilken som är bäst? Nej. Nej, det säger du. Okay. Daniel säger i filmen man kan inte tävla i konst. Nej. Mm. Så som himlen har bevisat att det finns en generation av 40-talister som går ut och tittar på film. Jag är själv en 40-talist. Och det innebär att vi ska göra film för den gruppen och den gruppen är stor och de har pengar och de har gott om tid så de kommer att älska gå på bio. Så svensk film kommer nämligen att bli ännu mer populär än vad den är.